Välkomna till den gamla textilstaden Borås. Numera är stan kanske mer känd för att man häromåret lät resa en sån här görstor staty av Pinocchio. Och en del boråsare blev skitsura. Det blir gärna för dyrt tycker jag. Vadå Pinocchio? Han är ju inte ens från Borås. Nej, då var nog boråsarna mer stolta över stadens egen son Hans Rosenfeldt. Författare, programledare, tv-chef. Mm. Men tror du eller ej, Hans Rosenfeldt har faktiskt en del mindre bra yrkesval på sin meritlista. Redan i unga år försökte han se på en karriär som exotisk nakendansör. Vi pratar inte mer om det. Hans provade också på en karriär som heminredare när han stylade om barndomshemmet genom att radikalt flytta ut alla möbler i trädgården. Där kan vi prata om Extreme Home Makeover. Men Hans karriär som heminredare, den slutade intressant nog exakt samtidigt som det var slut på just den föräldrafria festen. Det finns många vittnesmål om hur auktoritär Hans är när det ska ut och resas. Han kollar så alla passen, så folk står i rätt kö och så ingen villar bort sig. Ungefär så här. Hallå? Hallå? Har du biljetterna med dig? Har du varit och kissat? Nu vill jag inte höra någon tjat från dig förrän du kommer fram. Usch. Ja, någon god och gemytlig reseledare, det blir alltså aldrig Hans Rosenfeldt. Snarare en liten reiseförtjust. Polis, det vill Hans också bli. Och då är det ju bra om man är en smula auktoritär. Och lång. Men tyvärr var Hans också glasögonberoende. För ska man bli polis, då måste man se bra. Zebra. Zebra. Så Hans började jobba här på Borås djurpark, för Hans älskar djur. Men frågan är om djuren älskar Hans. Hans Rosenfeldt kan vara den enda nu levande svensk som har fått gå i gips för att han fick en sån där på foten. Men det finns faktiskt ett yrke som hade passat både Hans och hans hemstad alldeles perfekt. Om Borås hade struntat i att köpa in den dyra träskallen Pinocchio, så hade man kunnat anställa Hans och ställa honom där istället. Och jag lovar att då hade den här rondellen blivit både roligare och billigare. Och smartare. Eller roligare.